Tjena och välkomna tillbaka till en ny video här på Sportsnackets YouTube-kanal. Idag är det FIFA igen, Road to Glory Career Mode. Vi ska bara fortsätta och spela matcher och simulera matcher. Fyra matcher den här episoden också, precis som förra. Vi har Elche hemma, vi har Kalmar borta i Conference League. Vi har Malaga hemma och Barcelona borta. Vi kommer spela mot Kalmar och Barcelona. Det har ju gått lite svajigt i ligan. Vi kan se att vi ligger på en 11:e plats. Vi har 12 poäng, så att det har inte gått jättebra när vi simulerar. Så förhoppningsvis går det bättre. Jag har funderat på om vi ska byta formation när vi simulerar. Kan vara att någonting med den här formationen gör det svårare. Men jag har i alla fall tagit in Tolisso istället för Otavio, som är, för Tolisso är en riktig CM eller vad man ska säga, medans Otavio är ju en höger mitt som vi håller på att träna om. Det kanske gör någon skillnad, jag vet inte om alla spelar på sina rätta positioner, för det gör de nu i alla fall. Vi ser att Elche har Pastore, sen känner jag inte igen någon annan. Men så att vi kommer att spela med vårt bästa lag och vi tar och snabbsimulerar. Och, alltså det här måste ju vara en vinst. Jag förstår inte hur det kan vara så svårt. Men tack, vi vann. Inte säkert dock för att det blev 3-2. Och det var mål i 90:e minuten och Koch som gjorde att vi vann. Men en vinst är en vinst. Men det är någonting konstigt när vi simulerar. De underpresterar rejält. För det är stor skillnad på när vi spelar och när vi simulerar. Men nu ska vi spela mot Kalmar. Och vi ser att Sillesen klagar lite på sin speltid. Men han kommer få spela nu faktiskt. För vi kommer spela vårt andra lag i Conference League. Vi ser här också Enkisso. Jag vet inte vad han heter. Frågar om han får spela. Vi spelar inte riktigt med någon höger mittfältare. Så det blir ju tyvärr ganska svårt. Men vi ska försöka att få med honom. Vi tar och byter till andra laget. Jag tror vi kommer spela med Gonsalves. Som han måste spela som anfallare. Han får minus en. Jag tror vi kommer spela så. Tolisso kommer vi inte spela med. Vi kommer spela med Otavio istället. Vi kommer ta in en Kisso på bänken istället för Malinovski. Och sen Koch kommer inte få spela. Vi kommer spela Mosquero eller vad han heter. Ja. Jag tror vi kommer spela så. André kanske borde få en chans. Vi spelar så istället. Mosa på bänken. Han har varit riktigt, riktigt bra. Ah, ja, vi spelar så. Och sen får vi se, vi kan ta in Mosa och Rasica och han Enisco eller vad han hette. Vi ser deras lag där till vänster. De har Saloy kvar. Isaksson har de kvar som sagt. Svedberg har de kvar. Krychowiak, Zätra, Binaku, Alho, Marinovic, Adams. Vet jag inte vem det är på. Ser man där med Chamon har de kvar. Så de har ju kvar väldigt många spelare från när vi var där. De har inte sålt. De har sålt Karlström som vi har köpt. Vi har köpt Berg från dem. Vi köpte Bird av dem. Karlén har vi inte köpt, men han gick ju till det där portugisiska laget. Men annars har de hållit ihop otroligt bra. Men det här ska bli väldigt kul att få möta Kalmar igen på Guldvågen Arena. Efter vår fina tid där. Men vi hoppar in i matchen. Okej, då är vi tillbaka på Guldfågeln Arena. Men inte som Kalmar, utan som Valencia. Och de här tröjorna är ju, ja, intressant val, minsann. Jättedåligt tröjval. Det går att se skillnad ganska lätt ändå, men jag fattar inte hur det kunde bli så här. Vi borde bara köpa med våra hemmatröjor för att de är ju inte alls röda, så jag vet inte varför vi körde dem. De tröjorna vi kunde spela som är så nära deras som möjligt körde vi, och sånt som jag pratar här gör vi 1-0 med Mukoko. Nice.
Väldigt lätt mål dock. Målvakten, jag vet inte vad han gör riktigt. Märks att vi är på en annan nivå än de vi möter. Vi ser här, ja, ett bra avslut, absolut. Men målvakten borde kunna ta det där. Och Moukoko gör sitt första mål, tror jag, i Valencia. Men ja, i alla fall, det här med tröjorna är ju väldigt skumt att, ja, de tröjorna vi har som är så lika deras som möjligt, det var de Fifa då väljer automatiskt att använda. Väldigt skumt. Men nu ser vi här Saloy kommer på kanten. Binaco. Saloy. Bra från Falkoer, men det blir inkast till dem. Adams, Binaco. Lägger in den. Men ett dåligt inlägg från Binaco. Frågan om Adams är någon av akademispelarna som vi signade. Det skulle kunna vara det. Jag kommer inte ihåg om det fanns någon som hette Adams och var CMs eller COM slash anfallare. Kan ha gjort det faktiskt. Vi ser här igen Moukoko. Vi kommer igenom lätt från Kalmars försvar. Dock en fin räddning från Marinovic den här gången. En hörna till oss. Vi hittar in den till Diakaby. Når högst och gör 2-0 efter 14 minuter. Och kaptensbindeln också, lite konstigt, jag måste ändra det. Jag vet inte varför han är kapten i andra laget. Men ja, en fin hörna. Men är det nummer 23 där? Det är Stenmark tror jag som inte lyckas vinna det där. Och Diakaby vinner och vi gör 2-0 efter bara 15 minuter. Och det här kan bli en rejäl överkörning tyvärr av vårt gamla lag. André. Lägger fram det till Falkoer som har väldigt mycket yta. Lägger in det mot Moukoko som nickar den på första stolpen och ja, nu är det 3-0. Kalmar som inte är med i matchen alls faktiskt. Bra inlägg, bra nick. Målvakten hinner inte ner till den. Han är på den, men svagt målvaktsingripande där faktiskt. Anders. Och Salops. Och Moukoko. Oj, fint från Moukoko. Ser ytan på kanten för Falkoer. Lägger in den mot Marcus André, men han får inte fram passen. Vinner upp andra bollen. Men där blåser domaren av första halvlek. Och ja, dominerande från oss hela halvleken i princip. De fick en farlig chans där när de gjorde mål på offside, men annars har det varit vi alla dagar. Men vi ska ha lite byten för att rotera lite. Vi ska se. Jag ska fixa och så kommer jag tillbaka när jag fixat det. Okej, det blir dubbelbyte. Otavio går ut och Enixo kommer in som ville spela och Erasica kommer in istället för Marcus André. Och vi byter då formation till en 4-2-2-2. Och Erasica som lite släpande. Så ja, lite formationsbyte och lite rotation med tanke på hur säker den här matchen är, så ger vi speltid till så många vi kan. Kommer säkert byta in Stepanenko och sen kanske, eller Bird eller någonting. Ut till Saloy. Saloy har kvar bollen här ute på kanten. Lägger bak den till Benaco. Hockar till Saloy. In till Svedberg. Svedberg med ett skott. Oj, oj, oj. Det såg ut att vara farligare än vad det blev. Ser vi också ett dubbelbyte från Kalmar. Undrar om det var Blair Turgott de tog in. Det såg ut som det. De tog in skottbogen. Han var en ungdomsspelare, det är jag säker på. Blair Turgott tar de in också. Lotto till Gonsalves. Försöker ta sig förbi Alo. Det gör han bra. Gonsalves. Gonsalves. Sätra blockerar till en hörna. Men vi vet vad som hände på förra hörnan. Kan det hända igen? Moukoko! Oj, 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 oj. Vilken nick av Moukoko. De kommer fri på. Eller kommer ganska fri och får en otrolig kraft och gör sitt hattrick faktiskt. Moukoko med en väldigt, väldigt bra match. Vi ser här igen ett andra hörnmål från oss. Så kommer. Boom! Stenhård nick. Nästan i krysset.
väldigt, väldigt, väldigt fin nick från Mukoko. Och där är matchen slut och vi vinner komfortabelt mot Kalmar. En otrolig match från Mukoko som gör ett hattrick. Men en väldigt bra match. De fick några farliga chanser, men vi hade ju det mesta. Så nu simulerar vi fram mot Barcelona. Eller till Barcelona-matchen. Okej, då är det dags för episodens stormatch. Bortamatch mot Barcelona. Vi ser deras lag till vänster. De har Ter Stegen kvar. De har köpt Masraoui från Ajax. De har köpt Savic från Atletico Madrid. De har köpt Skriniar. Alba har de kvar. Baumgartner känner jag inte igen. CDM som de har där. De har köpt Verratti. De har Cody Young. Ferran Torres har de. Depay och Ansu Fati. Det är ett väldigt, väldigt bra lag. Nu ska jag bara kolla tröjorna innan vi sätter igång så det inte blir något konstigt här. Nej, det där blir perfekt. Men ja, vi kommer spela vårt bästa lag som är där till höger. Tolisso får fortsätta istället för Otavio. Schlager, Malinowski, Fekir, Williams, De Thomas, Romagnoli, Koch, Murray, Gaia, Mamardashvili. Vi hoppar rakt in i matchen. Det regnar. Det är en tuff match. Oavgjort eller vinst hade varit väldigt trevligt. Kanske inte en vinst kanske är lite att ta i, men i alla fall ett kryss och en bra prestation. Men hade vi kunnat vunnit hade det varit väldigt, väldigt bra. Så ja, vi kör rakt in i matchen tycker jag. Ser deras fina arena här. Så ja, då sparkar vi igång och hoppas på en jämn och bra match. Eller ja, det hoppas vi inte på. Vi hoppas på att vi kör över dem, men jag har lite svårt att se. Men vi vinner bollen direkt här. Ansu Fati tappar den. Och Lisso lägger in den till De Jong. Verratti. Det är Ansu Fati med ett dåligt skott skulle jag säga. Men Mamardashvili kan inte ens hålla den. Och det blir ändå en hörna. Lägger den kort till Verratti. Går sig förbi Savic. De Jong. Ansu Fati. Får den till Depay. Bra blockerat. Studsar till Ferran Torres dock. Ferran Torres in till Ansu Fati. Ferran Torres till Verratti. Och det är omöjligt att ta bollen från dem. Verratti och de gör 1-0. Otroligt. Spel. Det var helt omöjligt att ta bollen från dem. Och då gör de 1-0. Marco Verratti. Och är det några... Jag är okej med att jag blir så här utspelad mot är Barcelona. Men det är ju tråkigt när det är typ Cadiz eller något som jag liknande. Det är då man tänker vad spelar för roll. Vilka man möter när det är lika svårt. Men nej, väldigt fint från Barcelona. Jag tappar bollen direkt här. Och vi har inte ens kommit i närheten av deras... jag tror inte vi har haft... Och nu vet jag inte vad som händer. Ferran Torres chippar i ribban. Oj, oj, oj. Jag tror inte ens vi har varit på deras planhalva. Men nu får vi en chans här i alla fall. Fekir. Ute i Naki Williams. Baka till Fekir. Och lägger den till Malinowski. Som tappar den. Får det så här. Jag hinner i kapp. De Jong. Baumgärder. Åh, bra från Koch. Få bort den där. De är otroligt skickliga att komma fram i mitten. Speciellt de har ett otroligt övertag och hittar alltid någon att passa. Verratti lägger in den. Romagnoli rensar. RDT nickar ner den. Fekir. RDT. Lägger ut den på Malinowski som... Och någon anledning inte vill passa. Fekir lägger ut den på Murray. Här kan vi komma med vår första chans. Murray hittar över den till RDT. RDT! Yes! Alltså på riktigt var den första chans i hela matchen. Och vi gör mål. Barcelona har haft hela matchen. De har gjort mål. De har haft chanser. De har hållit bollen offensivt.
Vi har bara behövt försvara, försvara, försvara. Får en kontringschans. RDT. En bra nick. Och bra inlägg om Murray. Säkert sin fjärde assist den här säsongen eller någonting. Han har varit otroligt viktig för vårt anfallsspel. Och ja, väldigt, väldigt tur skulle jag säga. Nej, men själva målet var ju snyggt. Men kanske inte har förtjänat chansen om vi ska säga så. Men ja, 1-1 och nu passar Barcelona bort den direkt och Fekir kommer här. Eller Inaki Williams ut på Murray. Bygga något annat spel här. Nope. Inaki Williams tappar den till Skriniar. Och nu är det mycket yta här efter att Murray följde med upp i anfallet. Verratti till Depay. De Jong. Och så Fati. Jag vet inte varför Schlage går upp så där. Varför vill han... Ja, nu hade vi tur att det var offside. Eller vad det var. Halvleken var väl. Men Schlage måste falla mer. Han går upp och ställer sig och gör ingenting i princip. Håller ingen... Hjälper inte till i försvaret alls. Och jag kommer faktiskt byta så att Polisso, men han har till och med stanna i försvaret. Väldigt konstigt. Det känns som att de blir så himla fria framför våran backlinje där. Men ja, 1-1 är ändå helt okej okay med tanke på hur matchen har gått. Så är det är det otroligt att vi har lyckats gjort ett mål. Baumgartner skjuter. Åh, oh, lite turligt. Studsar den. Åh, oh, den ställer nästan våra målvakt, men Mamardashvili är med ändå. Och det var nära på returen där att jag skulle ta den. Fram den till RDT med en otroligt dålig nedtagning. Vad var det där från RDT? Jätte, jätte illa. Masuri. Fram den till Verratti som får in den till Fernan Torres som har ett otroligt avslut. Och det är 2-1. Otroligt avslut faktiskt från Fernan Torres. Och fram den. Oh. Vi ska göra några byten här också. Morey är väldigt trött men han får spela kvar. Tolisso byter ut med Darder. Vi byter också in mot Kukko med Enaki Williams. Ja, det är de bitarna vi gör. Och hoppas på att vi kan få in ett 2-2 mål, men det kommer bli tufft. Passar dåligt och vi håller på att passa ut den. Och vad är det som händer där nästan? Otroligt illa. Men den där passen från Gaia är under all kritik. Och den ska vi ju bara... Ja, den ska ni ju bara kunna... Passa in där i mitten. Och så har vi kanske ett mål. Men nu ser vi. De kommer istället. Frankie de Jong är väldigt nära på att göra 2-0. Gaia är tydligen segare än Frankie de Jong. Nu är vi under press. Och där är det slut. Och tyvärr vinner Barcelona. Välförtjänt. Och vi höll oss. Vi hade några bra perioder i matchen. Men överlag så var de bättre. Men väldigt synd, men vi simulerar fram till sista matchen. Okej, okay, sista matchen för episoden är mot Malaga hemma. Bara någon dag efter Barcelona-matchen. Så vi kommer att simulera med andra laget. Det kan vara lite risky, men så kommer vi göra. Vi kommer dock spela en del spelare som brukar spela. Och så kommer vi också ändra bänken så att den är bättre. Till exempel så kommer Schlager vara på bänken. Vi kommer ha Inaki Williams på bänken. Vi kommer till och med spela Inaki Williams. Vi kommer också spela Romagnoli istället för Ekeby. Vi kommer också spela, eller vi kommer ha Fekir på bänken. Ja, så vi kommer spela lite roterat lag. Vi ser Sillesen också jättearg för att han vill spela mer. Så att han får spela. Men det måste vara en vinst. Jag orkar inte med en tråkig simulationsförlust. Vi snabbt simulerar. Jag fattar inte hur vi förlorar på
Varenda gång vi simulerar, det är enda anledningen till varför vi ligger så dåligt. Det är alltid så att vi förlorar eller tappar poäng när vi simulerar. Jag fattar verkligen inte vad det beror på. Det är jättekonstigt och vi ligger på 10:e plats. Otroligt dåligt från oss. Vi vill ha Champions League och det är liksom på 21. Vi är 6 poäng bakom. Fruktansvärt, jag vet inte vad kan det bero på att vi förlorar när vi just simulerar. Om vi kollar på simulationsmatcherna är det, vi vann i och för sig mot Elche och då simulerar vi, så det är kul, men vi förlorar mot Malaga när vi simulerar, vi spelar oavgjort, nej Cadiz spelade vi, vi förlorar mot Osasuna när vi simulerar, vi förlorar mot Bilbao, alltså vi har vunnit en match vi har simulerat. Det är riktigt irriterande, men det är mitt val att simulera, men jag har inte uppfattat att det ska vara så här svårt att vinna på simulationsmatcher som det är i år. Jag vet inte om det är att jag har olika typer av taktiken, om det är det jag inte passar. Och därför spelar det roll, men det borde ju bara spela roll att vi är mycket bättre spelare än de vi möter. Nej, väldigt, väldigt irriterande. Tråkigt att avsluta avsnittet på 2 förluster. Men har ni gillat avsnittet får ni droppa en like. Prenumerera så ni inte missar nästa video. Kommentera om ni har någon lösning. Ska vi göra en annan formation kanske och testa det. Och bara när vi simulerar alltså. För att när vi väl spelar tycker jag det går bra. Och jag gillar formationen när vi spelar. Men det verkar inte funka när vi simulerar. Men ja. Kommentera. Så får ni ha det fett bra. Hej då.